Vi ska tillbaka till gårdagen i TV4. Ja, vi kunde se Lennart Hultman-Bojes intervju med Macchiarini som är den här stjärnkirurgen som han kallades, som påstod sig kunna revolutionera behandlingen av cancer i luftvägarna med konstgjorda luftstrupar, ni minns säkert det. Han genomförde 8 transplantationer och idag är 7 av patienterna döda. Och Macchiarini-affären, som den kallas, ledde till att många fick avgå på Karolinska. Mm. Det måste ju betraktas som den största forskningsskandalen i Sverige i modern tid. Och vi ska börja med att titta på hur Macchiarini recenserar sin egen insats. Well, to me it was a success. 2.5 years after the transplant, still alive. It is a success, of course. When you do, the more complex the surgery is, the more higher the chances of risk you take, and the patient as well is well informed. So there are risks. But one thing is to take. Still describe this as a success, that transplant. But there are risks that you take only if you are able to manage them. So so far, of course, we were going into an unknown because nobody else had did this type of transplantation before. But that's why the investigations say that you shouldn't have done them. Possibly that's true, but then what do we should have offered to this patient? Nothing. Fått besök i studion, Oskar Simonsson, som var en av de 4 läkarna som blåste i visselpipan vad gäller Paolo Macchiarini. God morgon, välkommen hit. Tackar. Välkommen hit. Ja, succé, säger han om sina operationer. Vad säger du? Nej, det har det naturligtvis inte varit, utan allt bevis i form av fakta visar att det här inte fungerar. Jag tror man ska förklara lite grann vad är det Paolo har försökt att åstadkomma. Han försöker göra ett nytt luftrör, ett nytt organ. Mm. Och det har visat sig inte fungera. Det blir inget nytt luftrör, det blir ingen slemhinna på det här organet. Och det blir bara infektioner och komplikationer. Mm. Alltså, visst är det väl så att 7 av de patienter som han opererade har dött? Ja, det är en patient har man lyckats ta bort den det luftröret som var inopererat. Och det var det som räddade den patienten. Men du har varit nära honom och jobbat med honom, och vi andra får lyssna till honom när han berättar om det han har gjort. Vem är han? Ja, det är en bra fråga faktiskt. Jag tycker att det här är Paolo vi känner igen. Han undviker att svara på konkreta frågor. Han verkar inte ha någon riktig insikt. Han beskriver det här som en success. Och det har det ju absolut inte varit. De här patienterna har överlevt för att vi har kunnat klara av att ta hand om komplikationerna som hela tiden uppstår. Med i vissa fall obstruktion av luftrör var 4:e timme som man måste rensa det här. Mm. Det är ju en tortyr egentligen som de här patienterna har upplevt. Men varför trodde alla på honom? Han är ju väldigt karismatisk, som alla har sagt. Det är han är en bra. Han är, jag skulle säga, Paul är ju väldigt bra. Som läkare och kirurg verkar ju sakna omdöme, vilket kanske är en av de viktigaste, och även som vetenskapsman. Men han är ju en väldigt bra försäljare. Okej. Okay. Vi lyssnar på en del till i samtalet med Paolo Macchiarini. New with these experiments. Well, I'm continuing with my surgeries around the world. Yes, I'm not continuing because there are 2 studies going on or about to start in the UK and in United States about transplantation of the trachea. So, so you are still working at medical institutions? Well, thanks. Thanks God, the medical institution around the world were a little bit shocked about the behavior of KI and do not base their judgment on TV. Macchiarini är nyligen friad från misstanke om brott. Rubriceringen var vållande till annans död och grovt vållande till annans kroppsskada. Hur reagerade du när du fick veta det? Jag tror på många sätt att det hade varit bra att pröva det här i domstol. Det här är ett viktigt principiellt fall, tror jag, för Sverige. Får vi göra vad vi vill med patienter? Mm. Och att man inte ens prövar det här säger ju att det är frågan om den här lagstiftningen vi har håller. Samtidigt är det viktigt att vi har en lagstiftning som inte är allt för tuff heller, så man måste sköta det där med balans.
Men vad tänker du om att han fortsätter att operera? Han fortsätter där att arbeta och verka? Ja, nu vet vi inte riktigt om det stämmer. Det, jag har lärt mig lite grann när det gäller Paolo Macchiarini att man måste faktakontrollera honom. Jag har svårt att se att ett seriöst institut skulle sätta upp den här typen av verksamhet nu igen. Vad har Sverige och KI lärt sig av det här? Det är också en bra fråga. Jag ska säga att KI har nog inte riktigt förstått vad som har varit grundproblemet i Paolo Macchiarini-skandalen fortfarande. Det kan man se lite grann på deras åtgärdsplaner. Mycket det som man måste jobba med för att förebygga någonting sånt här, det är transparens i organisationen. Det är så i alla de här typen av, det är inte uteslutande inom forskningsorganisationer, men kanske extra viktigt där att man har en öppen miljö där man får komma med kritik i tid. Tack för att du kom hit och berättade kring Paolo Macchiarini som vi belös igår i TV4-nyheterna. Tack så mycket. Tackar.